Då är det rikshemvärnschefens insatsövning 2010 här. Och då är det Livgardesgruppen på Livgardet som leder övningen. Det vi gör idag just nu, det är slutövningen på en vecka som precis har varit då, ute på Livgardet. Så då har vi plutoner från Kiruna, vi har det från Örebro, Värmland, från Gävle. Vi har det från Skåne och Stockholm och Södertörn. Och då har de samlats på Livgardet på onsdagen och så har de fått samträna under hela veckan. De har åkt runt på stationssystem där de har i huvudsak skjutit skarp. Övat strid i bebyggelse, skyddsvaktsmoment och allt som är runt omkring det. Lite för att samträna men också för att få liksom förberedas för insatsen som görs här i Stockholm idag. Vad är uppgiften här idag i Stockholm? Ja, uppgiften från utifrån övningen sett, så är det egentligen att se till att träna soldaterna i en urban miljö och lösa uppgifter här. Bland mycket civila människor och skarpa skyddsobjekt som ju regeringskanslierna till exempel. Så det är lite av ändamålet med övningen då, för samövat. Och sen ska vi visa upp oss för stockholmarna, alla turisterna här och visa att hemmanet finns då. Och när man fyller hemmanet fyller 70 så är det gott om andra evenemang också kring det här. Soldaternas del då går det upp att de ska träna bevaka skyddsobjekten, regeringskanslierna, riksdagen och lite hus runt omkring. Och då får träna på att göra det i den här väldigt skarpa miljön som det är. Det här med, det är hemvärnet 470 år så att vi är här och gör övning på FÖ. Har ni övat någonting innan? Vi har haft lite under de här dagarna som har varit här sen i onsdag så har vi ju träna SIB och vi har tränat skyddsvakt och då har vi fått lite perspektiv hur man kan hantera sådana här situationer. Vad är SIB? Strid i bebyggelse är det. Så att vi rensar och går igenom byggnader och tränar efter gatorna. Och uppgiften ni hade här, var inga komplikationer ni känner att ni behärskar? Nej, alltså det är väl små detaljer som man alltid måste fira på och veta vad man ska säga och vad man ska göra och hantera vissa saker. Men jag tycker att vi har skött det bra. Så att man kan alltid bli bättre, så att säga. Det är därför vi är här och övar och blir bra. Tack! Tack!